Inslaget presenteras av LDL Media och LF Invest samt HJT-bolagen. Jag kommer på uppdrag av Sveriges kommuner och landsting och regeringskansliet faktiskt ute och utbildar förtroendevalda om förebyggande hot mot förtroendevalda och hot mot demokratin. Den vanligaste hotbilden är att det är något kontroversiellt ärende som är på väg upp. Om man behöver lägga ner en skola eller flytta på vårdcentral eller någonting som människor upplever hotar deras trygghet. Då blir människor upprörda och det bildas opinion och den som opinionen får bli starkare och riskerar då på något sätt i någon gruppering att urarta till det som så småningom blir trakasserier, hot och i värsta fall också allvarliga hot. Det så vill man ju se bilden, men man vill också diskutera vad kan vi göra? Hur kan vi jobba? Hur kan vi förebygga detta? Och där kommer jag egentligen att lämna över sen till säkerhetsorganisationen här i kommunen och diskutera vidare. Och jag kommer också ge med framförallt en del material som man kan jobba vidare med. Så man vill, det finns en oerhört stark vilja hos de allra flesta förtroendevalda att förebygga och se till att man får en schysst politik och en schysst demokrati. Och det tror jag att väldigt många kommer att känna sig peppade efteråt. Vad kan vi alla medborgare i Sverige göra egentligen? För det första, var noga med att ta reda på vad som egentligen gäller. Lyssna inte, liksom, tro inte på allt du hör utan att kolla källorna och kolla fakta. Om det är så att det dyker upp en politisk fråga där man har en annan åsikt, så var noga med att fokusera på åsikten och lyssna också på vad den andra säger. Var konstruktiv i opposition mot förslag. Och framförallt, häng inte på där det blir mobbning eller trakasserier eller i värsta fall hotfullheter. Och försvara inte det eller banalisera inte det, utan säg att det är inte okej och visa också det tydligt. Och det gäller också, det ser vi på de senaste mätningarna, att det som förändras är framförallt upplevd utsatthet på nätet. Och det handlar ju väldigt mycket om trakasserier, förödmjukelser, hat, allmänt hat, missnöjesyttringar som är väldigt vulgära. Och då är det ju lätt att gömma sig under anonymitet. Eller vi ser till och med att det finns organiserade kampanjer för det. Och det gäller ju inte bara förtroendevalda, utan det här finns ju lite här och där. Och det är sånt som vi behöver uppmärksamma på och försöka göra någonting åt. Och absolut inte hänga på naturligtvis. Jag tycker det är viktigt med en livaktig demokrati, och demokratin och politiken ska vara livaktig. Vi ska ha olika åsikter, vi ska våga yttra dem. Det ska vara högt i tak för debatten, men det ska vara lågt i tak för övergrepp i form av kränkning, mobbning, hot, trakasserier och självklart våld. Och vi ska vara oerhört uppmärksamma och våga ta avstånd och inte bli tysta. För tystnaden är demokratins största fiende. Inslaget presenteras av LDL Media och LF Invest samt HJT-bolagen.